Ja, men då tar vi Brå-rapporten först då idag. Den handlar om invandring och brottslighet. Frågan är då vilka slutsatser man ska dra av den här studien. Och i korthet kan man säga att utrikesfödda och deras barn tydligt oftare varit brottmisstänkta än svenskfödda med svenskfödda föräldrar. Och vi har med oss Adam Martinen från Sverigedemokraterna och Rasmus Ling från Miljöpartiet. Välkomna båda två. Och vi börjar med Adam Martinen, tycker jag, från Sverigedemokraterna. Kort kommentar till den här studien. Ja, nej, men det visar ju på vilka förödande konsekvenser som svensk invandringspolitik har fört med sig. Och det här har ju Sverigedemokraterna inte minst påtalat under en väldigt lång tid, att det finns oerhörda konsekvenser, särskilt när det kommer till sexualbrott, när det kommer till grov kvinnofridskränkning, där vi ser att en majoritet av de brottsmisstänkta faktiskt har en utrikeskoppling. Rasmus Ling från Miljöpartiet, vad tänker du om rapportens resultat där? Ja, men min slutsats är att vi måste göra ännu mer för att motarbeta och bekämpa brottsligheten. Och det handlar både om polisiära åtgärder, fler poliser, starkare rättsväsende, men också ett socialt förebyggande arbete. Att skolorna i de utsatta områdena blir bättre än vad de är idag, att de har fler behöriga lärare och att vi kommer till rätta med den utbildningsnivån som är för låg och arbetslösheten som är för hög. En lång lista där. Adam Martinen, alltså, vad sticker du ut mest, tycker du, i studien idag? Nej, men jag tycker att det är just när det kommer till grov kvinnofridskränkning, när det kommer till våldtäktsstatistiken eller sexualbrott, där man inte kan förklara de här orsakssambanden mellan socioekonomiska faktorer eller att för lite socialtjänst eller för lite skola, utan det här handlar om kulturella skillnader där kvinnans ställning i samhället, man ser olika på det beroende på vart i världen man kommer ifrån. Och exempelvis hur man väljer att lösa konflikter i klansamhällen, det har påverkan när man också invandrar till Sverige, hur man väljer att, så att säga, hantera olika situationer där våldsbrott är mer vanligt förekommande. Rasmus Ling, vad säger du? Sexualbrott måste bekämpas med samhällets fulla kraft, och det är alldeles oavsett om det är en sverigedemokrat som är misstänkt eller om det är någon från något annat land. Den som begår det ska anmälas, dömas, straffas för det. Sverige har nått längre än de flesta andra länder i världen när det gäller jämställdhet, och det ska vi vara stolta över, även om det också finns väldigt mycket mer att göra. Och vi kommer ju skärpa sexualbrottslagstiftningen ytterligare än idag nu också. Men alla är säkert med på att brott ska bestraffas. Men förklaringarna, behöver man inte finna dem också, Rasmus Ling? Jo, men självklart måste man göra det. Och det är ju bra att den här rapporten har... Och vad säger du om Adam Martinens synpunkter då? Ja, kulturella, men alltså, skillnader, kulturella förklaringar. Ja, Sverige har kommit längre än de flesta andra länder i världen när det kommer exempelvis till synen på jämställdhet. Och kommer det människor som har andra värderingar och inte ser att män och kvinnor är lika, då måste vi komma åt det. Men människor kan förändras och ta till sig nya saker. Och det är inte... Alltså, de allra flesta begår inte vare sig sexualbrott eller andra brott som kommer från andra länder. Adam Martinen. Ja, nej, men jag tycker att den här rapporten visar ju på att det här integrationsarbetet och integrationssatsningen har varit nästan fullkomligt verkningslös, eftersom de här skillnaderna har ju funnits sedan den tidigare rapporten som gjordes för 16 år sedan, och de finns även idag. Så alldeles oavsett om Miljöpartiet har förhandlat med alliansregeringar om invandringspolitik och integrationssatsningar eller om man gjort det i rödgröna regeringar, så blir resultatet detsamma. Och då är frågan, ska vi ha en fortsatt utveckling i vårt land där vi accepterar en allt mer utbredd kriminalitet, där vi accepterar att kvinnor far illa, eller ska vi också ta med invandringen som en del i det brottsförebyggande arbetet när vi diskuterar hur vi ska komma fram till ett tryggare samhälle? Då måste man givetvis diskutera socioekonomiska faktorer, men man måste också ta i den ekvationen. Rasmus Ling, man måste räkna in det också det. Förlåt, det försvann där, kan du säga. Jo, kan jag be Adam Martin upprepa det i och för sig lite kort? Ja, absolut. Vill man komma till rätta med en problematik där kriminaliteten eskalerar, så måste man ju givetvis diskutera de förebyggande åtgärderna, socialtjänst, skola och vad det nu må vara. Men jag tror att den här rapporten också visar på att man kan inte bortse från att invandringen leder till att kriminaliteten eskalerar i vissa områden och i vissa brottskategorier.
Ja, men brottsligheten är ju större i vissa områden, så är det ju. Men frågan är vad det beror på. Och vi har ju utsatta områden som är fattiga, där människor inte går till jobbet i den utsträckning som man borde. Och det är det som vi måste komma åt, de faktorerna. Sen alla som begår brott, det finns aldrig några ursäkter för en enskild som begår brott. De ska ju straffas för det. Sverigedemokraterna har ju varit emot invandring sedan de grundades på 80-talet, alldeles oavsett om det är människor som har jobb, bidrar till Sverige och till sig själva, eller om det är andra. Så de är ju konsekventa i sitt motstånd alldeles oavsett. Ja, och Miljöpartiet å andra sidan är konsekventa i sin liberala invandringspolitik, vilket vi kan se konsekvensen av. Och det får ju givetvis Rasmus Ling stå för, att man någonstans anser att den här samhällsutvecklingen ska fortsätta, där allt fler kvinnor blir utsatta för sexualbrott och där gängskjutningar eskalerar och där motsättningar och konflikter växer i samhället. Vill man fortsatt ha en liberal invandringspolitik, då måste man också vara beredd att säga att det här är värt konsekvenserna. Men Adam Martin, du hamnar ju på den slutsatsen, så att säga, att det är kulturell bakgrund som förklarar. Utredarna själva säger att man inte har förklaringar. Alltså, hur ska man förhålla sig till det? Det saknas massa fakta här också. Ja, den här rapporten har ju inte tagit alla saker i beaktan, exempelvis orsaker till varför det ser ut som det gör, utan det förklarar ju skillnaderna mellan inrikesfödda och utrikesfödda och deras barn. Och det givetvis så kan man ju se att det finns ganska stora skillnader, speciellt kopplat till vissa regioner i världen, och då kan man ju dra en egen slutsats, vilket man får lov att göra i det här fallet då. Och då är det inte långt ifrån att man också drar en slutsats att kulturella skillnader har betydelse. Men borde det inte vara, om det är kulturella skillnader, borde inte övervikten, alltså antalet brottsmisstänkta, vara ännu fler då egentligen i en del grupper? Jag tycker ju att de här siffrorna är ganska häpnadsväckande, där alltså över hälften av dem som blir misstänkta för grov kvinnofridskränkning har en invandringsrelaterad bakgrund. Det är klart att det säger någonting om att det finns en kulturell koppling till varför de här brotten sker. Det finns andra siffror där, uppemot 30% i vissa grupper är misstänkta för brott om man har en koppling exempelvis till Nordafrika. Så att det är klart att man måste kunna diskutera kultur om man också ska se och komma till rätta med den här problematiken. Vad säger du, Rasmus Ling? Måste man erkänna på någonstans att det finns kulturella förklaringar och hantera det på något sätt? Ja, finns det belägg för det, så jag tycker det är bra att den här rapporten har tagits fram. Ju mer kunskap vi har, desto bättre. Jag hoppas att det kan komma uppföljningar på det här, för vi behöver underlag för att fatta de besluten som är. Men man ska inte dra den slutsatsen som Adam Martinen gör, att vi har invandring till Sverige och därmed får vi problem. Vi kan hantera att människor kommer till Sverige. Vi måste ge förutsättningar för att människor ska kunna skapa sina liv. Och de som inte följer lagar och regler, oavsett var man är född, ska straffas för det, och vi ska bekämpa det på alla sätt. Men alltså, att göra nu då akut, Rasmus Ling, hur ser dina tre främsta punkter ut? Mina tre punkter för att Minska då den här överbrottsligheten i vissa grupper. Vi måste komma till rätta med skolan i de här utsatta områdena, med socialtjänsten, komma till rätta med den ojämlikhet som finns. Vi måste stärka rättsväsendet, att det finns poliser som har förtroende från befolkningen på gator och torg, och att de också har verktyg. Alla brottsbekämpande myndigheter, inte bara polisen, måste samverka med varandra, och vi måste också göra ytterligare lagförändringar, inte minst för att komma till rätta med skjutningar och sexualbrott till exempel. Adam Martin, har samma fråga till dig då, tre främsta punkterna. Ja, nej, men jag tror man måste någonstans visa respekt för de här siffrorna som har kommit i rapporten. Alltså, de utanförskapsområden som Sverige har är en plantskola för kriminalitet. Och om man inte förstår att man måste ändra svensk invandringspolitik för att minska utanförskapen, då spelar det ingen roll hur många poliser man utbildar och hur mycket man skärper straffer. Man måste ha en grundförståelse till varför vissa konflikter uppstår i ett land och varför vissa brott uppstår. Mm. Och det är invandringsrelaterat, det visar den här rapporten på, att det finns en
väldigt tydlig koppling till. Och sen handlar det givetvis om att vi måste låsa in betydligt fler individer i vårt land under en väldigt lång tid. Jag tror vi kan ha upp mot en fördubblad fängelsepopulation om man ska beakta att det är ungefär 1% i de här utanförskapsområden som befinner sig i kriminella miljöer. Och de behöver sitta inne, de behöver inte vara ute i de här områdena. Jag tänkte avslutningsvis, Adam Marttinen från Sverigedemokraterna. Ni har ju tidigare varit mycket kritiska till Brå och tyckt att det bedrivs partisk forskning där med tillrättalagda resultat efter politiska påtryckningar och så. Tycker du samma sak nu efter den här rapporten? Ja, vi lyfte upp kritik som kom i samband med att det fanns uppgifter om en partisk rapport eller partisk påverkan. Men samtidigt kan vi också se att det är alltså 16 år sedan man gjorde en sån här rapport. Och det är klart att vi kan misstänka varför det är så. Varför man inte har haft ett större intresse från Brottsförebyggande rådet att göra uppföljande studier under en längre tid. Utan det här har alltså gått 16 år sedan man gjorde sån undersökning. Och Sverigedemokraterna har ju motionerat i riksdagen sedan vi kom in 2010 om att det här ska ske. Så att vi får en saklig debatt och kan utvärdera den integrationspolitik som Miljöpartiet och andra slår sig för bröstet för och lovar ska ge bättre resultat. Nu har vi sett utvärderingen. Det blir inte bättre när Miljöpartiet får bestämma. Segregationen blir bara värre och kriminaliteten eskalerar. Fast frågan gällde ju Brå här då. Litar ni mer på Brå nu än tidigare? Jag tror att det finns ganska bred respekt för de rapporter som Brå kommer med. Men däremot så har det ju funnits uppgifter om att man har tagit hänsyn. Exempelvis så kan det ha funnits hänsyn tagen till varför man inte har publicerat en sån här rapport på 16 år. Därför att det har varit ett känsligt ämne som inte minst Miljöpartiet och Socialdemokraterna inte har velat diskutera. Okay, men idag, varför har det inte gjorts en sån rapport på 16 år? Det är så att Sverigedemokraterna vill detaljstyra hur myndigheter ska jobba, hur public service ska jobba, vilken forskning ska bedrivas och hur. Och det är en farlig utveckling att man går in och har den typen av behov av att gå in och detaljstyra den här typen av verksamheter. Och det är allvarligt. Okej, tack så mycket bägge två. Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, rättspolitisk talesperson, och Rasmus Ling, rättspolitisk talesperson för Miljöpartiet.